Är du söt nu? Ja. Den vill jag ha. Den var söt. Oj, wakey. Nej men hallå! Där hade du tänder lilla vän. Jag kände bara tänderna. Det är ju typ man går på rasten sen någon gång. Va? Jäklar vad du ser ut. Jag ska ihåg numret på Dio. 979 va? Prova. Jättegulligt. Åh, Den börjar liksom suga så sitter den där liksom. Oj. vad söt! Ja, jag skit i dem. Ni var för de stora kossorna. Detta måste ju vara den minsta. Ja, den är nog minst. Nej! Jag är helt kär.